Nu ska vi titta på hur man kan tänka när man räknar division. När det finns nollor på slutet både i täljaren, alltså här uppe, och i nämnaren där nere. Om vi tittar på ett vanligt divisionstal som 5 delat på 1. Så tittar man ju på hur många ettor som får plats i talet 5. Och om man tänker att man har enkronor, hur många enkronor får plats i talet 5? Jo, det är ju 5 stycken enkronor på en femma. Och man kan också kolla det som att 5 gånger 1 är 5. Om man tittar på det här talet, 50 delat på 10, så är det ju samma sak där. Man ska fundera på hur många gånger får talet 10 plats i talet 50? Hur många tior får jag på en 50-lapp till exempel? Och det är ju samma sak där, att det får plats 5 stycken tior i en 50-lapp. 5 gånger 10 är 50. Och om man tänker bort de här nollorna, så att vi har 5, ta bort nollan där uppe, nere och nollan där uppe, så får vi ju samma tal som ursprungstalet här, alltså 5 delat på 1. Det är nämligen så att när du har nollor både uppe och nere så kan du tänka bort nollorna. Det är inte alltid du kan tänka bort alla nollor, men du utgår ifrån hur många nollor du har i nämnaren, alltså talet här nere. Har du till exempel 2 nollor i talet i nämnaren så kan du ta bort 2 nollor både nere och uppe. Så om vi har talet 500 delat på 100, det finns 2 nollor där nere och 2 nollor där uppe, då kan vi tänka bort de här nollorna. Och får då talet 5 delat på 1. Och det har vi redan löst en gång. 5. Likadant funkar det här. Om vi har talet 500 delat på 10. I nämnaren har vi en nolla. I täljaren så har vi 2. Eftersom att vi har en nolla i nämnaren så får vi stryka en nolla nere och en nolla uppe. Nu får vi 50 delat på 1. Här kan man tänka som vanligt, 5 delat på 1, det är ju 5. Sen flyttar vi över den nollan hit. Och så dubbelkollar man då med 50 gånger 1, blir det 50? Ja, det blir det. Då har vi räknat rätt. Tittar man på talet 5000 delat på 100, vi har 2 nollor här nere, 3 nollor där uppe, vi får stryka 2 här nere. Och 2 här uppe. Vi kan inte stryka fler där uppe än vad vi har där nere. Får vi igen 50 delat på 1. 5 delat på 1 var ju 5. Och nollan flyttar vi över. Tittar man på det här. 120 delat på 10. Samma sak. Vi har en nolla nere, en nolla uppe. Vi stryker. 12 delat på 1 är 12. 6000 delat på 100. Vi har 2 nollor nere. Då får vi stryka 2 nollor uppe. 60 delat på 1. 6 delat på 1 är 6. Och nollan kan vi flytta över. 60. 34000 delat på 100. 2 nollor nere. 2 nollor uppe. 34 delat på 1 är 34. Funkar det här bara när man har ettor i nämnaren, kan ju ni undra då? Nej, det funkar faktiskt när man har andra tal också. Vi ska titta här till exempel. Om vi har 80 delat på 20. Vi har nollor nere, vi har nollor uppe. Då kan vi stryka. En nolla nere, en nolla uppe. Och 8 delat på 2 är ju 4. För 4 gånger 2 är 8. 210 delat på 30, en nolla uppe, en nolla nere. Vi stryker och får 21 delat på 3 som är 7. För 7 gånger 3 är 21. 800 delat på 200, vi har 2 nollor i täljaren och 2 nollor i nämnaren. Då kan vi stryka 2 och får 8 delat på 2 igen som ju var 4. 2100 delat på 300, vi har nollor i både täljaren och nämnaren. 2 i nämnaren, då kan vi stryka 2 både upp och nere. 21 delat på 3 var ju 7. Om vi har till exempel 600 delat på 20,
Vi har två nollor i täljaren, en i nämnaren. Då kan vi bara stryka en nolla och får då 60 delat på 2. 6 delat på 2 är ju 3. För 3 gånger 2 är 6. Nollan flyttar vi över. Kan man också titta då att om jag tar 30 två gånger får jag 60. Ja, då stämmer det. 4900 delat på 70. Två nollor i täljaren, en i nämnaren. Vi kan stryka en nolla på båda. 49 delat på 7 är ju 7. För 7 gånger 7 är 49. Och nollan flyttar vi över. Och så sista. Jag vet inte om ni ser den där. Jag kan försöka flytta upp lite grann kanske. Ja, vi böjer lite grann. 2500 delat på 50. En nolla i nämnaren. Och en nolla i täljaren. 250 delat på 5. 25 delat på 5 är 5. Och nollan flyttar vi över. Det är alltså ganska bra när man räknar med division att ha koll på multiplikationstabellerna. För det är också ett sätt för dig att kontrollräkna att du har räknat rätt. Är 5 gånger 5 25? Ja. Är det då rimligt att om jag har 5 50-lappar att jag får 250? Så tänk alltid på, är svaret jag har fått rimligt?